vi har satt nu de här fleetpuckarna på stor del av våra maskiner. Och det är mycket för att få en överblick hur mycket maskinerna används i olika arbetsmoment och över säsong. Självklart säsongsbundna maskiner används ju då säsongsmässigt. En häcksax används ju mindre på vintern och motorsåg kanske mer på vintern, vice versa. Men vi får en total överblick hur mycket varje maskinenhet används. Och på det sättet kan vi också se att hur många enheter behöver vi för parkdriften. Det är lätt att man får en känsla av att maskinen används för mycket. Och det här kan vi få svart på vitt. Den här maskinen används ytterst lite. Kan den här så att säga användas på ett helt annat sätt. Vi får en högre effektiviseringsgrad på varje maskinenhet. Det är en bit som vi använder fleeten till som är väldigt viktigt. Vi kan också lägga in vad kostar varje maskin i service och underhåll. Oavsett vem som gör det här ska kunna gå in i fleet. Har jag bytt kniv? Har den gått på service? Hur mycket arbetstid la jag ner? Vad kostar det, den här delen? Är det en del som vi inte själva kan reparera in-house så att säga? Vi lämnar bort det till någon auktoriserad verkstad. Då kan de gå in i fleeten och lägga in vad kostnaden var på fleet. Så att vi kan få en väldigt bra överblick på hur mycket maskinen har service- och underhållsbit på. Vilket är väldigt positivt tycker vi. Men fleet är ju inte, Husqvarna Fleet-system är ju inte märkesbundet. Du kan ju sätta det på vilken maskinenhet du vill. Vi vill ju inte bara ställa resten av maskininnehavet och inte ha någon koll på alls hur mycket används det. Så vi har gjort så att vi använder fleet på så många maskinenheter som möjligt vi har i sortimentet.